Hej klassen, vi fortsätter med frågorna till kapitlet om syror och baser. Sidan 122 i upplaga 2 och 108 i upplaga 1. Ge två exempel på vad citronsyra används till. Citronsyra kan användas som konserveringsmedel för att någonting ska hålla sig längre. Det kan också användas för att lösa upp kalk, till exempel i en kaffebryggare. 7.9. Vilken syra heter också C-vitamin? Det är askorbinsyra. Askorbinsyra. 7.10. Varför är filmjölk och yoghurt lite surt? Det är för att det innehåller bakterier som producerar mjölksyra. 7.11. Hur framställs kolsyra? Kolsyra, det framställs med att du har vatten och så tillsätter du koldioxid. 7.12. Och då så bildas kolsyra. 'Ge exempel på två andra syror som kan finnas i läsk förutom citronsyra. Så skulle det kunna finnas till exempel fosforsyra. Citronsyra och kolsyra. Det blir väl tre. Ge exempel på hur sill och strömming konserveras. Sill läggs in i ättika. Och strömming. Det låter man jäsa. Och då så bildas det en massa ämnen som smörsyra, propionsyra, ättiksyra och divätesulfid. Förklara och resonera. I förpackningar med bröd, ost eller köttfärs kan luften vara utbytt mot en blandning av kväve och koldioxid. Man säger att livsmedlen är förpackade i en skyddande atmosfär. Hur kan denna förlänga hållbarheten? Ja. I vanliga fall finns det ungefär 20% syre i luften. Syret reagerar med typ allt. Och då kommer maten att oxidera. Till exempel fett, härsknar och så vidare. Det blir gamlare. Om du tar bort syre och ersätter det med kväve istället. Kväve, det är en gas som inte reagerar med någonting. Om det inte är en väldigt, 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 väldigt varmt. Då kan den kanske göra det. Men annars reagerar den inte. Och därför så händer det inte så mycket med den här maten. Det är en skyddad atmosfär. Alla processer går mycket långsammare. Hejdå!